kommit plugg efter plugget online. Det är procent som gäller, och den här gången tänkte jag skulle visa hur man kan lösa ett sånt här typ av problem med hjälp av huvudräkning. Som inte behöver ha miniräknare eller mobiltelefoner eller något sånt där hjälpmedel. Och då står det så här, hur mycket är 21% av 300 kilo? Hade det varit 20% så hade det varit lite lättare kanske, för att 20% är samma som en femtedel, va? Och då gör vi så här, då delar vi upp den här 21% så att det blir lättare helt enkelt. Och 21% skulle man kunna dela upp i 10%, 10%, och då fattas det ju 1%, va? Och 1% så där. 10, 10, 1, det är 21, eller hur? 10% är jättebra att kunna göra i huvudet. För 10% betyder ju en tiondel. Vill jag ha en tiondel så delar jag med 10, va? Alltså 10% utav 300 kilo, det blir då detsamma som 300 delat med 10, vilket då blir 30 kilo. Det där måste vara samma sak. Det måste ju också vara 300 delat med 10, det blir också 30. Baggis, va? Och så har vi 1%, och ordet procent betyder ju hundradel. 1% står alltså då för en hundradel utav någonting, va? Vill jag alltså ha en hundradel utav 300, ja, då delar jag med 100. Och det där, 300 delat med 100, det är också enkelt. Det blir 3. Nu ska vi lägga ihop det här för att få fram det totala svaret då. Vi har 30 där, vi har 30 där och vi har 3 där, va? Inte heller så svårt. 30, 60, 3. Och svaret här då? Svar. Det är alltså 30 plus 30 plus 3 är lika med 63 kilo. Där har vi svaret. Tackar.